Hallå bloggen. Här sitter jag och har det gott nere vid havet i Varberg. Ska se utsikten här. Där har vi till exempel fästningen. Fint. Det är strålande sol. Och varmt. Och jag sitter här med mina kära kollegor Hanna och Miss G. Vi har faktiskt lunchat här. Vi gick och så köpte vi köpte lite mat. Och så gick vi hit ner och satt oss vid havet, solen. Och så har vi ätit vår lunch. Och så sa Hanna Simonsson så här, det är 10 minuter kvar. Vi kan ligga och softa en stund i solen. Så nu gör vi det. Sitter vi här, har det gått. Och Miss G är så förkyld. Hon är som en man som ligger här. Ja, är det rent sorgligt? Ja, det är det nog faktiskt. Oj, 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 stackars dig. Stackars dig. Men du, Hanna Simonsson, du mår bra eller? Ja. Syns du bra i här? Jag ser inte. Jo, det gör jag. Jag har kallbadhuset bakom mig. Ja. Och där kan man basta om man vill. Och på vintern så är det is. Så då kan man ner och doppa sig i vattnet i isvaken. Det är faktiskt underbart skönt. Ja, det är det. Ja. Eller ja, det är väldigt mycket ångest innan man doppar sig. Men det är skönt. Ja, men det är bara att göra det. Ja, men efteråt när man kommer in igen och man känner att det sticker i benen, då är det skönt. Fantastiskt. Ja, så detta var en hälsning från våran lunchstund. Vi snart åker tillbaka till kontoret och fortsätta jobba. Vi har mycket att göra. Bland annat så måste jag åka med Posse med hoppborgen, för han står i vägen. Vi måste lägga den i en lastbil. Så det är stora svåra grejer på gången. Men ha det så bra. Vi ses. Hej då. Vilken stor hand jag fick här.